dag 9 i Los Angeles och vi är på väg till Farmers Market för att käka lite lunch. Det är strålande vackert väder idag. 27 grader. Så det är jäkligt skönt. Man blir inte sugen på att åka hem till Sverige imorgon. Nej. Nej, usch. Lite uppdatering så här. Erik har kommit bra till San Francisco. Men jag har börjat bli lite risig. Jag fick ont i halsen igår så tränade jag ju ändå. Så att jag har haft lite huvudvärk. Vad är du sugen på att äta? Jag är sugen på att äta... Jag är inte ens hungrig. Det är bara du som är hungrig. Vad är du sugen på att äta? Vad jag är sugen på att äta? Jag är ju alltid sugen på hamburgare. Oj, jag vet inte. Det finns så mycket på Farmers dit då. Så men vi går in och så letar vi, som vi brukar göra. Undra varför det är så lite kö här. Jo, det är för att klockan är 11. Men det är ändå någon som vill äta. Undra vem det kan vara. För mig blir det ju sådär liksom, om man käkar vid klockan 8 på morgonen, Elis. Ja, det var jag som gjorde din frukost. 9, 10, 11, det är 3 timmar. Jag har ändå hållit mig 3 timmar. Du spinner håret, kolla, du spinner håret. Nej, det har jag inte. Jo. Var? Nej, det har jag. Va? Där. Visa mig. Där ser man spinnen. Kan du visa mig så? Nej, Oskar, ta bort den. Åh, det är därför du ser. Ja, jag spinner nät i håret. Nu har du den på dig. Ah! Jo, men Oskar. Alltså när man går i skolan äter man frukost vid 07, vid 7 eller vid 6 och äter lunch vid 12. Så att 3 timmar är inte jättemycket. Jo. Vi beställer in 3 tacotallrikar. Där vi sitter nu har vi suttit förut, det var här vi käkade tacos. Jo. Men nu börjar jag undra om de ens har öppnat. För att de vill inte att, de kommer inte att ta någon beställning. Nej. Jag tror de öppnar vid 12. Vi kan kolla lite kläder. Ja, det verkar vara stängt. De har inte öppnat än. Så att Elis ska kolla kläder. Vi går och kollar kläder istället så kommer vi tillbaka. Vi gör väl att tacka oss. Farmers Market. En plats där du kan stå, hänga, äta. Det finns många möjligheter för många otroliga saker. Vad är det du ska göra? Ska jag kolla på kläder? Ja, här är vi då på väg upp till Zara för att kolla på kläder. Till exempel en sån här. Elis är ute efter ett par shorts och som vanligt så tittar han alltid på tröjor också. Ja, vi kör en modevisning om 3, 2, 1. Lösningar. Okay. Är det något du vill ha? Den här jackan, t-shirten och på vita byxor. Väldigt mycket vikt. Det har jag inte riktigt något. Men du köpte ingenting nu? Nej, jag har ju lärt mig efter han här, Oscar, att man ska vänta lite med att köpa någonting man vill ha. Så att man inte spontant köper det, utan måste smälta in lite i början. Nej, men det jag tänkte på är att vi går förbi Apple-butiken så jag får wifi. Så ska jag bara fixa lite. Och sen drar vi och käkar tacos. Hoppas att det är öppnat. Är det Snapchat? Nej, det är offside camera stuff. Då går vi här inne på Apple. Och här får vi inte filma. Och därför filmar jag. Men jag filmar bara fötterna. Alltså varje gång man är i en Apple-butik så blir man ju så sugen på att köpa allt som finns där inne. Ja. Jag tycker allt är så jädra snyggt. De är verkligen snygga grejer. Ja. Och jag funderar ju på att köpa en dator. Så man blir lite extra ivrig när man är där inne. Och jag har på en telefon. En telefon. Ja, den är min paj. Men nu ska vi äta tacos. Vi är här igen. Och nu verkar det öppet. Ja, nu är det öppet. Det ser vi. Nu är det full fart i köket. Ja. Du vet varför det är så full fart i köket? Varför? Att de förbereder. Jag är inte öppna. Åh! Så, vi fortsätter mot nytt ställe.
Det blev ingen tacos. Vad nu, Elis? Jag vet dock inte vad man ska äta. Vart ska vi äta då, Elis? Okej, Elis, vi tar oss längre in i Farmers Market. Nej, jag åker inte längre in. Jo, kom nu. Vi måste vänta nu. Nej, vi ger upp. Det går inte det här. Vi får gå och käka hamburgare. Mot hamburgare istället. Vår vanliga diner. Åh! Hi. Good. Yeah, we're good. Thanks. Jim, I'm the server. Can I get you some water? Water. Water. Yeah. Yeah. Thank you. Ja, vi vet ju redan vad vi ska ha. Hamburgare. Hamburgare. Ja, men vi kommer upp när han kommer. Åh, vad gott. Served some big ass hamburgers. Let's eat these big ass hamburgers. And after we have eaten these big ass hamburgers. Eli ska köpa kläder. När Elis kommer ut ur den här butiken så kommer han vara en ny människa. Då kommer jag gå med en massa kassa så här. Ja. Ja, vi ses snart då. Ja, jag väntar här. Va? Ja, spring in. Hallå? Tja. Gick det bra? Ja, det gick bra. Ja. Vad har du köpt då? En jacka och lite byxor. Nice. Nu har jag väldigt ont i huvudet. Ja, vi drar hem. Så att vi går hem och så sover vi lite grann. Och sen kanske vi går ner till poolen och badar lite grann. Ja, härligt. Ja. Sen mot poolen! Ner här till poolen och så märkte vi att det är ingen sol här. Solen är bakom de här husen. Och då känner jag att det inte alls är värt att vara här. Varför vill du så gärna vara här nu? Men solen kommer komma fram här om 10 minuter. Planen just nu har blivit så här, att vi ska sitta och vänta tills att solen kommer fram till oss. Alltså borde den komma. Och den ska komma mellan husen här om... Ja, vad tror du? 20 minuter typ? 10, 5. Vi ser vem som vinner. Okej, så just nu är klockan 15.48. 58. Och ja, så ser vi vem som vinner då igen. Förresten, klockan är 4 redan. Men klockan är 4, ja. Det är inte så konstigt om nej, solen kommer ju vara dålig om 10 minuter. Ja. Nej, vi klarade vänta i 3 minuter. Och nu åker vi inte vänta mer, så att vi tar och går till parken istället, för där kommer det finnas sol. Vad säger du, Elis? Har vi hittat en plats att vara på? Vi känns lite fel placerade på något sätt. Du ser väldigt här ut som att du ska bada. Det finns liksom inte så mycket att göra när man... Gud vad stark sol. Jag vet inte riktigt vad man ska göra när man har bara ont i huvudet liksom. Det finns ju liksom ingenting. Jo, typ så här, ta en huvudvärkstablett, ligga i ett svalt rum och inte titta på en skärm. Men jag känner mer att jag håller mig i alla fall från att träna och sånt där. Då drar vi. Vart ska vi nu då? Nu ska vi hem och sen så ska vi till kontoret. Jo, jag skulle vilja hoppa in över staketet, slå ner barnen, ta på oss handskarna och säga okej, coach, I'm ready. Och så kastar vi barnen. Elis, vi befinner oss just nu i Saharaöknen. Och det är väldigt öknigt. Mycket sand. Titta. Åh, gud. Shit. Jag är så varm. Det enda vi behöver nu är att döda en kamel och dricka dess vatten. Ja, jag dricker mitt eget giss. Och ditt. Det är vatten överallt. Nu måste kolla. Eller är det en illusion? Där är en kamel. Var? Där. Nej, men det är en kamel. Ah, fuck. Fan, jag klev i bajset. Kolla kamelen. Kamelen.
Tre? Oj! Det är ju mycket kameler som helst. Vad små kameler var. Oj, oj, oj! Där är den. Hallå? Det är en kamel i det där trädet också. Nej men gud, det var ju två kameler där. Åh, jädrar. Men alltså, det är två i det trädet. Och det är ett det här trädet. Kom. Vad söta de är. Nej, det blev inga kameler idag. Någon annan gång. Vi fortsätter resan mot vatten. Och kameler. Hey boy, we're looking for camel and water. Do you got camel and water? One small step for us, but a big step for the camels and the water. Det blir inga kameler eller vatten idag. Vi har... Tala. Jag är ledsen, Oskar. Kameran kan inte följa med. Gud. Vad ska jag säga? Nu ska vi gå till bion. Ja. Nu tänkte jag att vi skulle gå till bion. Vi ska se Get Out. Och det är en ganska läskig film, tror jag. Och det tål inte kameran. Så, ingen kamera. Vi ses imorgon. Hej då. Bra slut.